Fattar bara övernatta här. Nej, men Abbe ska faktiskt starta en podcast, så det är bara... Kör vi! Bam! Okej, så här har ni satt upp låtar man ska sjunga. Vi är törstiga! Men det här är sista flaket. Ja, det är nästa. Det fick ju plats på håret alltså. Jag gick in på toan på gymmet och så, jag kan inte få upp dörren, det är typ inga på gymmet. Alltså jag kommer ut, det finns ingen som jobbar här, det är obemannat. Jag sitter fast på toan liksom. Det är helt sjukt, det är helt jävla sjukt. Har du gymmat klart? Nej, jag var mitt i passet. Lite snabb unboxing, kom hit. Ett nytt paket från Adidas. Jag beställde ju på skor här för några dagar sedan som jag fick hem. Och jag saknade ett par, även om ni minns det, jag blev jätteförbannad. Adidas, vart är mina andra två par skor jag beställer? Så här står låda för ett par dojer. Okej, vi får se om det passar. Det ett par vita dojer, och de ser ganska breda ut. Ni ser ju. Se dojorna eller fötterna liksom. Alex, vad tror du? Kommer de att passa? Jo, de ser jävligt bred ut. Ja, de gör det typ. Ja. Så det vore nice. Det är alltid nice med nya dojs. Nu har jag väldigt så här tjocka strumpor på mig också. Men som sagt, det har jag typ alltid. Fan, vad mjuka de var typ. Oh, det är tvekmackor på mig alltså. De var lite större, lite tjocka. Ja. Men typ skönt ändå. Är det tvek på mig? Ja, det är fan. Alltså helt ärligt så är det tvek. Det är lite tvek. De är jävligt så här, de bara dunkar här. Alltså men det ser lite som golfskor. Golfskor? Ja. Har man sådana skor då? Ja, det har man. Nej, jag gick in på sidan, jag sökte på vita breda skor. De här kom upp. Man såg typ rätt soft ut så här. Okej, tvekmacka på de här. Skriv i kommentarerna vad ni tycker. Jag kanske kan lossa lite mer på snörerna. Ha lite tunnare strumpor så kan de funka. Men annars, så som de är nu, så får jag nog... Ja, sådär. Tja, hur går det för dig? Det är inte så jävla kul faktiskt, men det här är läget liksom. Hur länge har du suttit på toa nu? En timme nu typ. Du ringde någon som skulle ringa någon och som skulle komma med en timme och hjälpa dig. Ja, det finns en butik här bredvid. De kom och ryckte och försökte öppna och grejer. De har försökt och gick ut. Så nu ska jag ringa till vaktmästare eller någonting. Och de var redan på ett jobb, så de kunde inte komma. Så de fick komma senare. Ja, nice. Så de lämnade Das på en toa på gymmet helt ensam. Och där är så här mitt under hans pass. Han skulle bara dra dit och ta en lökselfie liksom. Ja, det var det för lite lökselfie. Du bara yes, jag pump. Nu ska jag gå och ta en flexbild på toan. Ja, det blir ju inte så mycket med det. Jag kan ju så här. Det är helt sjukt alltså. Kan man stämma gymmet för det? Das kommer aldrig mer våga gå in på en toa och låsa efter det här. Sen... Jo, men det är en sån här. Får se. Dra. Får se. Ja. Men kaken, GLOF. Där är min kamera som är paj. Och micken gången funkar inte på den. Så den här kameran ska jag lämna in på Scandinavian Foto. Den kan vara inne på lagning nu i kanske en och en månad. Jättetråkigt. Men förra gången jag lämnade in den så tog det faktiskt 5 dagar. Så vi får hoppas att det går snabbt. Så vi ska då lämna in den nu. Sen ska vi då till Nocco och hämta lite dryck. Och det ryktas lite om att en ny smak är på G också. Vem vet. Här är min nya parkeringsplats. Här står jag. Där är huset, men jag står här. Ja, men jag tycker alltså det är lite mer så personal. Ja, men jag står på en fotbollsplan nu typ. All right. Vi ska in här, hämta lite flak, hämta lite god dricka, må lite, gotta oss, porten öppnas. Let's fucking go. Tjena, tjena. Vi är törstiga. Det är 10 av 10. Hemligt. Hemligt också, oj. Men parkar var som helst. Ja, jag ställer mig typ här. Kom och filma det här. Det här är ju Noccos hemliga lager. Ja, här är Vitamin Well. Men den är tom. Den är inte så maxad som den brukar vara. Den är helt... Ja, så det är verkligen så här. Det är jävla security för att komma ner i det här lagret kan jag säga. Så det är... Försök inte med någonting. Jävlar. Fattar bara övernatta här. Ja. Jävlar vad natt. 24 timmar. 24 timmar i Noccos lager. Lämna like för det så löser vi det. Kanske. Åh, jävlar! Gulddricken i fan här. Ta den. Nej. Ta den. Jo, vi tar den. Ta den. 100% okay. Bara för lite flex. Bara för bling-blinget. Datumet kanske inte är riktigt helt... För det här är sista flaket. Japp. Alltså, special. Har du sett Instagram-kontot? Ja. Bring back Cassis. Shoutout till det som har gjort kontot, för han vill ha den här. Det här är det sista. Det här är sista. Det här är the last production. Det finns inget mer. Åh, jäklar. Ja, men jag likade hans inlägg och gjorde en tumme upp i alla fall. Den här är trevlig.
blåbär. Ni ser inte ett skit här, men jag plockar ut lite gott här. Är det salt och peanut? Mm. Nej, under. Här. Hur är den här då? Den har inte jag testat. Ja, men det här kommer att ha Christmas fudge. Ja. Det är ju den, fast i en vanlig... Okay. Så den har bara bytt låda. Det var den röda barsen. Just det, just det. Den här är inte testat. Du kommer älska den om du älskar Snickers. Ja, okej, okay, det gillar jag. Den här har jag testat och den är jättebra. Nice. Okej, okay, så summan av alltihopa. Vi har två stolar och vi har en pall med en jäkla massa grejer. Och så har vi två burkar i fickan också. Limited edition. Limited. Oh, hur mycket protein och koffein det är på den här pallen liksom. Nästa, det fick ju plats på håret alltså. Tack så mycket, kung du? Kung. Kung, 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 kung. Vi glömde inte solstolarna om ni tror det, så det ligger två solstolar också, så nu... Nu börjar man sola! Ja, vad fan är du här? Jag vet inte. Jag ska göra en liten voiceover. Ja, du bara kom hit med din computer och bara... Ja, snodde hela setupen. Snodde hela setupen, okej. Okay. Nej, men Alpsyk har faktiskt starta en podcast, så det är bara... Ja. Länk i... Jag pratar om... Nej, okej, det kan man inte skoja. Nej, men alltså, gör din grej, Alpsyk. Ja, nej, jag ska bara dra lite voiceover till en videogrej. Jag har inte startat en podcast, som tur är. Fan, kommer det i framtiden då, kanske? Kanske det. Du lär ju dock vara lite roligare personer än mig med den videon. Ja, okej. Okay. Eller podcasten. Okej, okay, jag ska visa han tyngres proteinpannkakor. Jag har snackat fett mycket om den här i mina livestreams, i videos och grejer. Jag har snackat om fett mycket och du har aldrig testat dem. Faktiskt inte, alltså jag blev väldigt sugen idag när vi var hos Nocco och bara plockade fram två påsar. Ja, precis. Och... Så jag tänkte visa där hur de smakar, eller hur man gör dem. Och sen hur, du får en ärlig review hur de absolut, smakar. Absolut. För jag tycker det här är bland de bättre pannkakorna än någonsin jag käkat. Riktigt goda. Deciliter mått. Så vi kollar här bak, då står det 2 deciliter pulver. Två... Nu glider han ju också. Pankisar! Är du klar? Nej, inte i långa vägar. Okej. Men det går fan bra. Ja, vi är lite pankisar, du kan få en sen. Gärna, jag har ätit de här tidigare. Nej. Man har hört att de ska vara mega, så det får man ju hoppas att de är. Ja, men nu kör vi. 2 deciliter pulver. Och sen ska du ha 1,5 deciliter vatten. Så den där, kör kallt vatten. Vänta, det här är inte kallt än. Det är gymmet. 1,5 som är. Något sånt där ungefär, så. Så där är jättebra. Nu, bara vispar runt. På med stekpanna. Nu är den klar, nu är den klar. Den är klar, den är klar. Yes, den är klar nu. Så, det är det då. Nu har vi en liten stekpanna. Det vi kommer nu är American Pancakes. Så den kommer vara väldigt goda. Så om du ligger på den där, det lär nog räcka. Och just det, jag håller på med eget käk här. Jag är på en diet, så jag kör liksom ris och skinka. Det här kan man dock käka när man är på en diet, på en def. Det är väldigt kalorisnålt om man tänker på pannkakor överlag. Och det är mycket proteiner, så det är bra. Okej, okay, coach, hur mycket ska jag ha? Häll så att det blir, häll lite bara. Kör en i taget liksom. Det här blir bra. Jag tog lite mycket smör i nu kanske. Nej, jag vet inte. Och när man märker att det blir liksom lite så bubbligt i den. Då är det dags att vända den helt enkelt. Jag kommer länka en länk i beskrivningen till de här tyngre proteinpannkakorna i beskrivningen. Och där i samarbete med tyngre. Så gå in där. Klipp den om ni känner för det. Jäkligt goda. Men vi ska vänta på Alex reaction. Så får ni höra. Och du ska vara helt ärlig. 100%, 100%. Nu börjar det bli lite bubbligt som ni ser. Om vi kan få en fokus på det här i hela. Där! Lite bubbel bakom fram. Så vänd på den här rackan. Sådär ja. Nu snackar vi yta. Syns den är klar. Den är klar om några sekunder. Där går... Alltså hela det här kalaset går på... Alltså det tar... Vad kan det ta? Nu har det gått typ 3 minuter typ sen vi startade. Så det är klart. Alldeles strax. Kör vi. Bam. Let's go. Och sen kör vi... Sätt den. Vi vill ha en ärlig review. Absolut. Du får tänka på att det är proteinpannkakor, så det är inte vanliga pannkakor. Man kan egentligen inte riktigt jämföra med det, men hur smakar det här? Helt klart godkänt. Mm. Alltså det är... Jag skulle hellre käka det här än typ tonfisk och ris. Men fan, du kan inte jämföra med tonfisk och ris! Jo, men typ. Alltså. Jaha, men okej. Okay. Men absolut, det var ju alltså 100% godkänt. Inget pålägg, ingenting. Nej. Bara liksom. Ja, men alltså... Jag digger inte råa pannkakor heller. Det gillar här... inte pannkakor. Jo, men inte om man käkar utan någonting. Ah, okay. Men de här var... Alltså, det här var ju... Ja, den var... Men då gör vi så här då. Mycket bättre. 100%. Ja, ja, 100%. Okay, så det är din like på mig? Mm, ja, absolut. Alltså, jag har testat fett mycket proteinpannkakor mina dagar. 9 av 10 av alla jag har testat är torra. Alltså, extremt torra. Och det är det som är så jäkla nice med det. De är inte torra. De är så här... Som att käka vanliga... Pannkakor typ, jag tycker det är skitnice. Fett skön vaniljsmak, jag rekommenderar vaniljsmaken.
om ni ska köpa. Men choklad också är riktigt nice. Men yes, själv ska jag avnjuta lite ris och vad blir det? Skinka. Och glöm absolut inte det viktigaste av allt. Zalzam. Vanliga amerikanska pannkakor är min enda utgångspunkt. Vi talar precis om det. Och jag har aldrig testat den här proteinpannkakor, så vi får se hur det här är. Men då ser ju fan smaskigt ut. Jag satt uppe i Studio V2 där och räcker lite, så att de kan vara lite kalla. Jävla vad goda de är. Ja, alltså man får inte glömma bort det, proteinpannkakor. Nej, de är ju nyttiga liksom. Ja. Alpsig approve. Alex också. Och jag med. 3 av 3. Yo! Idag sitter jag här, samma ställe som förra gången jag skulle med Patrik. Och nu sitter jag här och kör introt igen. Jag tänker det kan vara nice, det är skönt här. Det är bara, jag stannar bilen här på vägen, upp till stora vägen. Och jag sitter här och jag softar och bara snackar med en fucking kamera. Idag kommer bli fett intressant och rolig video att göra. Jag ska träna med en kille som heter Per. Och jag tänker att vi stannar där. Vi säger inte så mycket mer. Vi ska då träffa upp han nu och träna. Vi ska köra lite axlar, det kommer fett nice. Och lära känna honom och hur han tränar och så vidare. Det kommer grymt, all right, det kommer grymt. Så vi syns om vi är framme, jag lägger ner kameran. Jag ska köra videon här nu, jag har faktiskt lite halvbråttom. Så får vi köra. Så lämna like på videon om du vill ha mer såna här videos. Mer gymvideos, bara mer videos egentligen. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Det är ny, om du är liksom the new in the game helt enkelt. Så kör jag iväg här. Tjena, nu är vi här med... Hallå, Per. Ja, Per. Per, tjena, är det bra eller? Ja, det är grymt. Hur mår du? Det är nice. Alltså vi har ju snackat i, jag vill nästan säga månader. Det är ja, ju månader. Ja, men det är typ månader. Vi ska gymma och bla bla. Och först skrev du till mig på Instagram att jag skulle testa på och köra... Vad var det? Det var källkockey, eller paraishockey som det heter nu för tiden. Och vad är det då? Om man vet vad ishockey är så är det samma sak. Bara att man sitter ner, två klubbor istället för en, stakar sig fram. Som i längdskidor ungefär. Ja. Samma regler, samma typ. Ja, jag vet inte, det hade typ varit fett att testa på det. Det får vi prova nästa. Du tycker det? Ja. Det tycker du? Ja, det var nice som fan. Okej, så nu är vi utanför Friskis och Svettis Skanstull. Och det här är liksom så här, jag får fett mycket så här TB-känsla. Jag sa till dig innan nu precis. Det var här jag tränade liksom back in the days. När jag liksom byggde upp min grund. Ja. Det var så här, jag var typ 16 bast liksom. Så nu är vi tillbaka och ska träna. Det här kommer bli fett som fan. Ja, riktigt kul. Det var så jättemycket fram emot det. Ja, okej, vi tänker att vi ska köra axlar typ. Ja. Det var snack om att vi skulle köra ben först. Ja, men jag tänkte det, för att jag så här, hela mitt liv så har jag är född med en ryggmärgsskada sedan födseln. Ja. Och där så i början så var jag väldigt svag i benen och sådär. Men jag har alltid lyssnat på vad jag vill och vad kroppen liksom behöver. Så sen jag började träna ben så känner jag verkligen att jag kan gå mer, känns stabilare liksom. Och ja, då tycker jag att det är kul att träna ben. Ja, för du sa det. Du sa till mig, du bara, fan, det vore typ kul att köra ben och visa folken och att jag kan köra ben ändå, även fast jag sitter i rullstol. Ja, men det kan ju vara sån här, om du ser en person i en rullstol, då tänker du kanske först att personen inte kan gå eller använda benen. Men i mitt fall är det inte så då. Så jag tränar i benen och tycker att jag mår jättebra av det, känner mig stabilare, orkar mer. Så att, ja. Ja, men jag kan tänka mig det. Kan man fråga så här, vad är det liksom inte kan köra för något typ bengrejer och så? Vad, när blir det jobbigt och så? Och liksom, hur påverkas det liksom? Ja, jag har ju en nedsatt känsel, man kan ju säga från knäna och neråt. Och saknar nerver så att jag kan inte spänna mina vader till exempel. Okay. Så de kan jag inte träna. Men lår funkar jättebra, stelopererade fötter, jag kan inte röra på fötterna. Men man hittar ju lösningar på allt, så är det. Okej, men nice. Jag tänker fokus idag är lite axlar. Jag körde en vilodag igår. Lite axlar, lite kanske lite biceps bara för att... Då är du stark idag då, om du vilar igår. Ja, exakt. Ja, men jag känner lite såhär. Precis käka frukost. Känner mig pigg och glad. Solen skiner. Jättetrevligt. Ja, väldigt fint väder. Okej, men lite axlar, kanske lite biceps och bara lite disco helt enkelt. Ja, det blir grymt. Det blir grymt. Vi rullar in. Let's go. Fan, jag får så mycket flashbacks här alltså. Det är helt sjukt. Du fattar inte alltså. Att värma upp innan ett pass. Ja. Det är så värt. Just ja, för att... inte skada sig, verkligen var snäll mot kroppen. Viktigt. Den här övningen kör just nu, jag har typ alltså aldrig kört den på riktigt. Är det så? Nej, jag har aldrig det. Den är underskattad. Den är det, ja. Ja. Nej, men jag ser väldigt många så här kör den hela tiden. Jag, fan, det är bara att börja köra. Jag brukar värma upp med cardio liksom, så det blir varm liksom hela kroppen. Och då, alltså det funkar också liksom. Men det här är ju nice om man egentligen inte gör det och sen ska koncentrera sig på en speciell muskelgrupp. Som vi idag. Ja. Okej, så vi har värmt upp lite nu, vi är lite varma, lite sköna i axlarna, det känns nice. Ja. Just det, en annan fråga. Hur länge har du alltså styrketränat? Måste jag tänka efter. Alltså jag har ju träning har varit så viktigt för mig hela livet. Ja. Men just gymträning började väl kanske när jag var
14-15 någonstans. Och hur gammal är du? Jag fyller 27 nu på onsdag. Okej, och jäklar. Så ni är 3 då. Grattis i förskott. Ja men tack. Ja. Ryggstöd, vi drar upp den till typ max nästan skulle jag säga. Ja men typ där, så drar man upp den här. Typ. Så här, axelpress. Det känns som att jag bara filmar när jag kör bröst och biceps på YouTube. Idag blir det axlar, det var inte igår. Det är skönt för mig att träna tidigt, för jag brukar alltid köra på kvällar slash natten. Så nu är jag klar för dagen efter det, så det är skönt. Du fick mig att gå upp i tid alltså idag. Skönt att träna på helg också. Ja, det är faktiskt sant. Det är sant. Okej, så det droppsättas här just nu. Du började först på 22:orna och sen direkt över till 16. Ingen vila, ingenting. Skitbra, nu är det min tur. Let's go. Yes, så den här brukar jag köra just med syfte kring min hockey då. Så då brukar jag köra med bena upp så här, just för att i själva kälken sitter jag typ så här. Inget ryggstöd, så jag får spänna till bålen ordentligt. Så börjar vi med hantlarna här och så kör vi en i taget. Vad heter övningen? Kan du det? Vad sa du? Kan du vara... Lateral raises. Ja, du kan det? Ja då. Är du så som kan namn på alla övningar? Ja, men jag har ju pluggat. Jag är ju personlig tränare i grunden. Just det. Pluggat anatomi och muskelfysiologi, så att lite har ju fastnat liksom. Du måste ha koll, det är det. Ja, men det är kul att kunna tycker jag. Ska vi börja typ på... Man kör ju ganska lätt här. Ja, det här kör man väldigt lätt på. You did this one. Hey, he's got the fucking sauce. I'm not a spender, you know how I feel. I got so many dead friends and I ain't talking bills. Like fuck the alcohol, I'm about to go and cut the seal. You can't relate to my pain, you can't say how I feel. Can't say how I feel. They want me dead, so I'm like, okay. Can't walk outside with no drinks. This boy throw for 4K. They see my heart like a throwaway. They don't love me, but they need me. Right now I need a genie. I was broken, no penny. I fuck a nigga silly. They want me dead, so I'm like, idag är vi ett animal. Och det är man inte varje dag, men idag är jag ett animal. Vi är klara med flysen där, eller flys, eller jag kallar det för flys. Ja men det är bra. Ja men det är lite, man flyger lite liksom. Ja men det är den rörelsen. Det är den rörelsen. Absolut. Men någon skrev till mig när jag kallade det för flys en gång, bara du med huvudet, det heter inte så. Jag bara, okay. Men du är du PT? Ja exakt. Ja. Och du säger att jag kan säga det? Ja absolut, ja. Jag förstår vad du menar. Ja, bara man förstår vad jag menar då är vi live. Jag vet inte vad den här övningen heter, men det är en favoritövning för mig nästan inom axlar. Vad heter den? Alltså jag kommer faktiskt inte ihåg nu vad den heter. Nej. Någon bra ord för den, men det är väl en liten fly där också tycker jag. en fly till sig själv, jag vet inte vad man säger. Right now I need a genie. I was no penny. I fuck a nigga silly. I'm full of hate and I ain't even fair. How the fuck I'm supposed to live my life when all my niggas dead? I got this shit right on my own. I'm scared to talk to dead. It get hard to believe some shit when you deceiving red. I stand on what I said. I'm trying to fly to the beach. I tell all my nigga leaks. Mama said it gonna be better days, but I guess not for me. They gon' ask me if I'm okay. They don't wanna lose their sleep. Like what the fuck they want from me? It's getting hard for me to speak. They wanna find out what happened. I'm swerving lanes, almost crashing. Vad händer då? Nu är det biceps. Varför då? För att det är kul att träna biceps. Det är kul att träna biceps. Biceps är det bästa. Kör vi lite shoulders, lite bix. Vi sover och rullar. I've been thinking, I've been in so many nasty situations. No need me, I cannot, not your hating. No, they fuss with it, they just afraid to say. Yo,
I was waiting until I realized that everyone way too basic. I was stuck in a dream, now I'm trying to chase it. And I know they won't hate when I see I made it. So I'ma keep grinding and grinding. Rolling, I got perfect timing. Rolling with Vivian's diamonds. You hating on this, you just childish. They don't be hating, they want it. Your bitches a hoe, she just hide it. Get to the top, I'll be climbing. I want some, my soul, I can sign it. I wanna fly away, hop on a jet. If I had a penny forever, tell someone had faith in me, I wouldn't even make sense. Still more than people are willing to bet. I'll take the chance, you back town to hate. Most of y'all virgin be paying for sex. You gotta rethink the way that you step. You gotta rethink the way that you left. I'm a big stepper like Big Meech. I'm tryna get rich like I'm Roddy, but I don't got fans, I can't even get retweets. Whoever should be at the throne, you should start getting skeptical, we better switch sheets. I swear I'm not cocky, I'm confident, you just confused, so your tendencies misread. I cannot fuck with these bitches, they want me to fuck them, but most of these bitches just fall me up. My heart can deal with the stitches, the girl wanna call me little baby, but this ain't no phobia. There is no handouts, I'm coming, it's my time. Get in the cap and no nine lines. I'm going big again, I'm gonna be a star. Du vill att jag ska köra mitt sista set, är du så? Ja. Jag tänkte prova. Okej. Okay. Det här var svårt. Okej, okay, så. Vad sa du? Inte luta mig för mycket bakom. Nej, eller? Sättet typ längst fram på den. Där någonstans. På ens plats är det? Ja. Sen så brukar jag ha fötterna i golvet. Ja. Och sen... Ja. Det blir ju att... Hur långt fram går man här då? Ja, så långt som du känner. Men där okay. Du känner att de är bra, bra på skor. Där. Och det är hit du kan komma med stången va? Ja, du kan ha lite rakare ben. Då får du lite djupare vinkel. Så, exakt, exakt. Det var fan tuffare alltså. Det var tuffare. Det var lite annorlunda. Ja, ja, verkligen alltså, verkligen. Är vi nöjda? Riktigt bra pass. Du är nöjd? Ja, supernöjd. Ja. Själv då? Ja, det var bra pass. Saknar den lite, kan jag säga. Välkommen tillbaka till Friskis. Ja, det är så. Ja. Bra, det var kul att träna. Verkligen. Det blev ingen cardio nu i slutet, men då så maskinerna är fullproppade. Man pallar inte. Man vill inte köa för en cardio-maskin. Då mår man inte bra. Nej, jag fattar. Ja. Nej, men det blev bra nu för det som vi körde tycker jag. Så. Ja. Ja, det är riktigt fett. Kul. Riktigt nice. Okej, så här har ni satt upp låtar man ska sjunga. Exakt. Som tar 20 sekunder. Ja, ungefär. Och vad händer då? Då har man tvättat klart händerna. Då har man fått bort bakterierna på händerna. Vad roligt samtidigt. Bara på Friskis och Svettis. Hur snabbt kör den här då? Den här? Har du kommit upp i någon så här rekord någon gång? Har du tänkt på det? Nej, jag har ju provat. Ja. Det går ju snabbt ner för backe. Ja. Och sen så har man vill ju... Jag vill inte göra sig illa. Nej. Har du gjort det någon gång? Ja, alltså när jag var mindre och inte hade kört rullstol så länge. Då var det ju ofta som jag ramlade bakåt och sådär. Okay. Jag hade inte balansen, men nu är det inget problem. Men det tar en stund att lära sig. Jag kan ju både gå och använda stolen, så det blir ju inte, jag är ju inte helt bunden till stolen heller. Nej, men precis. Är det någonting du har liksom lärt dig under tiden att kunna gå också? Ja, alltså när jag... Eller kunde du det från början liksom, eller så här? Nej, alltså när jag föddes då var det jättemycket operationer och sådär. Ja. Men sen så lärde jag ju mig att gå på grund av operationen, men också för att jag ville hela tiden så här, ja men jag ska lära mig gå. Och det var, ja men läkarna sa att ja, men det kanske inte kommer gå och sen, vi vet inte. Men sen har jag alltid velat liksom utveckla mig själv och göra det som så här, ja men det här ska gå. Och till slut så har jag bara tränat och sen har det bara blivit så. Det är mäktigt. Hur många år tog det innan du liksom kunde gå ändå liksom rätt okej? Okay? Jag lärde mig simma när jag var 7-8 år och sen har jag väl successivt liksom lärt mig steg för steg så jag har väl inte tänkt på, men jag började väl gå ganska tidig ålder ändå, men lite senare kanske än vad normalt. Tack som fan för idag. Ja, tack. Jävligt kul. Grymt. Det var nice som fan. Ja, riktigt. Du, okej, okay, så okej, okay, nu blåser som fan, även om ni hör allting, men du spelar Paradishockey då. Ja, okej. Okay. Yes. Och du spelar ju liksom i, vad är det, Tre Kronor eller vad det? Ja, exakt. Ja. Jag har gjort det. Jag började komma med i landslaget när jag var, 14. 14? Ja. Det är ju fan tidigt då, eller? Ja, jag tror det. Jag vet inte. Jag har ingen aning alltså. Jag tyckte det var ju jättekul att få komma med där såklart. Ja. Så jag har inte tänkt på det. Och du vill att jag ska testa och köra det där, eller? Ja, men verkligen. Och jag tycker det är inte så många som har provat. Och vet kanske vad det är överhuvudtaget. Nej, jag hade ingen aning. Jag tror jag aldrig hade sett det först du skrev till mig. Jag bara, vad i helvete är det här? Nej, jag har sett någon liknande typ basket tror jag. Mm, just det. Rullstolsbasket. Ja. Men det här alltså i hockey har jag aldrig sett. Exakt, du sitter ju i en kälke, två klubbor, stakar dig fram. Skridskorna är under dig istället för fötterna.
Sen är det samma regler, så du kommer ifrån rullstolen, det blir något helt annat än liksom det som jag sitter i nu. Kommentera på den här videon och likea videon om ni vill att jag ska testa det. Får den här någonting, nej jag vet inte, jag vill testa den då bara. Skriv om ni vill ha det, det vore fan kul. Ja verkligen, alltså det vore riktigt kul. Ja, det vore fett kul. Så jag med några polare så kör vi liksom 2v2 eller, ja vi tar med ett gäng så kör. Ja, all right, men dunder, du, tack för idag. Tack själv, yes. Tusen tack. My heart like a throwaway. They don't love me, but they need me. Right now I need a genie. I was